Så det här är vårat sätt att ge oss själva chansen att få berätta hela historien om Sirius och allting som sker runt och i Sirius på ett helt år. Så vi jobbar väldigt mycket att titta på nästa aktion, att vara bättre i nästa aktion än vad vi var i föregående aktion, att hela tiden prestera på långsamt bättre nivå. Och när blir det tiden? Snart. Jag måste först komma på någonting. Hur har arbetet kring de här motionerna sett ut? Ja, några har vi fått jobba lite mer med och några lite mindre.